Okej, då är det dags för pianolektion nummer 2. Och vi tar en kort repetition av lektion 1, som var då hitta tonen C. Tre svarta, två svarta, tre svarta till vänster om två svarta. C. Och C, D, E, F, G följer alfabetet. Och alfabetet går åt rätt håll och åt fel håll. G, F, E, D, C. Okej. Och så hade vi en låt som gick så här. 1, 2, 3, 4. Men varför låter det så där? Får jag trycka på den där knappen? Jag hade någon gammal inställning. Nu. 1, 2, 3, 4. Så. Och ändå när det blev så här då, så finns det på alla sådana här, så finns det en knapp som man kan trycka på, och då går allting tillbaks till vanligt pianoljud. Och det var det jag gjorde. Den knappen sitter där på min. Okej. Repetition. Det är ett sånt där fint ord. Det betyder att man ska göra samma sak många gånger. Kan du första lektionen? Eller inte. Om inte, då säger jag så här att då ska du göra första lektionen fler gånger tills du kan. Annars blir det svårt. Repetition är det viktigaste när man ska lära sig att spela ett instrument. Att göra samma sak många gånger. Så många gånger så att det till och med blir tråkigt. Sen tar man nästa steg. Okej. Då har jag tjatat lite grann. Och jag vet att det är. Ja, vi gjorde ju mer i förra lektionen också. Vi gjorde såna här. Hitta på grejer. Med de här 5 tonerna. Det var ju de här 5 tonerna. C, D, E, F, G. Och de här 5 fingrarna. Eller 10 fingrarna. Okej. Det är svårt att få ett finger utan att de andra följer med. Om man ska ta lillfingret, då följer ringfingret med. Och så blir det 2 toner fast man har tänkt en. Om man ska ta ringfingret så följer lillfingret med. Och det blir 2 toner fast man har tänkt en. Och ja, det är oftast lill och ring som är problemfingrarna. Och det har att göra med det här. Gripreflexen. Den naturligaste första reflex som vi har som människa. Som var väldigt bra när vi klättrar i träd. Men som är lite störande när vi ska lära oss att spela piano. Och därför har jag uppfunnit en jätteknasig övning. Och då behöver du ha lite fantasi. Då tänker vi så här. Det kommer ett stort åskmoln. Och blixten kommer att slå ner. Och det är bara du som vet när. Och det är bara du som vet var. Du har bestämt att blixten ska slå ner i pekfingret. Och det är bara du som vet när den ska slå ner. Och så kommer det ett nytt åskväder.
Och det är bara du som vet var och när blixten ska slå ner. Och det kan hända när som helst. Men det är du som bestämmer. Jag kallar det här för blixtövning. Alltså, du bestämmer. Och här är det viktigt att det blir som du har bestämt. Du bestämmer var, när och så. Och då kör du det med alla fem fingrar på höger hand och alla fem fingrar på vänster hand. 10 stycken blixtövningar. Och det kan du göra varje gång du ska öva. Så gör du 10 blixtövningar och sen övar du på det du ska öva på. Okej. Då ska vi se. Dagens låt innehåller samma 3 toner som låten på första lektionen. C, D och E. Men den går så här. 1, 2, 3, 4. Stanna och pausa och öva på den melodin. Nu är du tillbaks. Då ska vi titta på vad vänsterhanden ska göra. Den ska göra C och G. Och den ska göra det så här. 1, 2, 3, 4. C, G, C. C, G, C. C, G, C, G, C. Ta det en gång till. 1, 2, 3, 4. Men vänta nu, hur tänkte jag? 1, 2, 3, 4. Nej, men nu är jag lite vimsig i kolan här, tror jag. 1, 2, 3, 4. C, G, C. C, G, C. C, G, C, G, C. Så du övar alltså höger hand först. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Och sen övar du vänster hand. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Slut. Okej. Då kan du stoppa och så kan du öva på höger hand och vänster hand. Och sen prova båda samtidigt.
Och båda samtidigt blir ju då så här. Ska vi försöka att spela tillsammans. Och då är det ju som vanligt och viktigt att vi räknar lika fort och så spelar lika fort som vi har räknat. Så då måste vi vara lite skärpta och så räkna samtidigt. Är vi med? Och 1, 2, 3, 4. Bra. Då ska vi ta och prova med lite såna här knappar. På min så ligger det en rad med knappar här. Och den här första, då startar den trummor. Och den här startar orkestern. Och sen har jag ett minne här. Där jag kan spara såna. Jag tror att den här låg på etta. Vi får se. Vi testar. Ja, det är i alla fall de trummorna. Det var lite väl hög volym, tror jag. Så. Volymen, den knappen kan sitta någon annanstans, men oftast en sån här rund som man vrider på. Om man vill ställa in lagom högt ljud. Så, nu ska vi spela tillsammans med orkestern som sitter här inne och väntar. Okej. Då tänker jag starta trummorna och så ska vi känna takten och så räknar vi till 4 och så spelar vi så fort. Precis lika fort som vi har räknat och lika fort som trummorna spelar i den här. Okej, är du med? Startar jag. Och så känner vi takten. Så räknar vi. 1, 2, 3, 4. Man kan ju se takten här. Den första svarta grejen. Det är liksom så. Och den första är större. 1. 1. Nu är du med. Nu räknar vi. 1, 2, 3, 4. Så tackar vi för applåderna. Och så. Det här sista jag gjorde, den här knappen. Då gör den här maskinen ett eget avslut.
en egen avslutning av låten. Ah, men det här svängde ju. Vi tar det en gång till.